immunförsvarets celler. Och jag gör en presentation av dem nu. Så kan du öva dig. Jag skulle tipsa dig som vill lära dig immunförsvaret att faktiskt sätta dig och rita cellerna. Så du blir lite kompis med dem. Så du har ett namn på dem. Innan man sen går in mer specifikt på vad de gör. Vita blodkroppar kallas för leukocyter. Cyter är cell, leuko, vit. Leukocyter tillverkas på samma ställe som andra blodkroppar, erytrocyter och trombocyter. De tillverkas i den röda benmärgen. Där finns stamceller som börjar differentieras, det vill säga att de delar sig och så går de lite olika vägar. Och då blir det lite olika typer av vita blodkroppar. Vi kan titta på en här. Först är den in i benmärgen och sen när den kommer ut så ser den ut sådär. En ganska, om man tittar på den, så här ser den ut om man ritat den. Här har du en bild från ett mikroskop. Men sådär ser den ut. Och den heter monocyt. Det vet jag faktiskt. Jo, mono vet jag varför. Det kommer att säga. Mono betyder ju en. Ja, en cell. Ja. Nej, det är att cellkärnan här, den har bara en cellkärna. Ja, det ska man väl ha. Visst. Inte så logiskt, men det kommer sen. Monocyten har en ganska stor cellkärna. Och lite njurformad cellkärna. Sådär. Men den är rätt stor i förhållande till själva cellen. Vad du ska veta om monocyten är att när den åker runt i blodet så tar de sig, de här vita blodkropparna, leukocyterna, de tar sig ut utanför blodet och ut i vävnaden. När monocyten kommer ut i vävnaden så kommer den till att växa till sig. Så den blir mycket, mycket större. Och när den blir så här stor, nu kan den göra mycket saker. För så länge man inte har så mycket cytoplasma, det är ju, alltså man bara har en stor cellkärna. Man behöver ju mycket cytoplasma om man ska kunna tillverka många saker här ute i cellen. Nu blir den stor, och stor betyder makro. Makro. Och då heter den makrofag. Storätare. De vandrar runt ute i kroppen och så finns de på plats ute i kroppen som stationära makrofager. Alltså stationära storätare. Om det är kris ute i kroppen. Och storätare, ja, vad är det de gör? Jo, de kan fagocytera. Alltså om jag tar ett fagocytera. Kommer ni ihåg när ni läst cellbiologi? Alltså en cell, tar ett cellmembran, här kommer någon bakterie eller ett virus, och så tar ett cellmembran det så här, och sen så omsluts det av cellmembranet och sen så släts det och så kommer det in i själva cellen. Så var den första här vi tittat på, makrofagen. De andra vi kan titta på som går här borta, som när de finns i blodet så är de rätt så små, och de har också en jättestor cellkärna. Tänker man, kan de göra något skojigt? Nej, de måste först bli aktiverade. Då växer de till sig och blir lite större, och då kan de göra skojiga saker. De heter lymfocyter. De bildas ju i benmärgen, de åker runt i blodet, men de tar sig ut ur blodbanan. Och sen håller de till mycket i lymfsystemet. De håller till i lymfkärlen. Alltså, vi kan kolla, ta en bild här. Det här är kroppens lymfkärlsystem. Lymfan är ju en vätskan som finns mellan cellerna. Rinner ju sakta i lymfkärl. Och när lymfkärlen rinner så på sin väg så finns det lymfknutor. Där finns mycket lymfocyter. Om vi tittar här igen så så finns det två typer av lymfocyter som man sen delar upp i ännu fler typer. De ser likadana ut i mikroskop.
Så man kan inte se om det är en T-lymfocyt eller en B-lymfocyt. B-lymfocyt heter den lymfocyt som mognar fram i benmärgen och kommer ut. T-lymfocyten, den går in och sen så kör den en mognadsprocess. När man är ung så mognar den i bressen, en körtel som vi har här när vi är barn, som heter thymus. Så den går in i thymus och så mognar den där och sen så går den ut i blodet och sen går den runt och sätter sig i lymfknutorna ute i kroppen och vandrar runt. Så tittar man på ett blodutstryk så ser T-lymfocyter och B-lymfocyter ut så här. Sen kan de aktiveras och då kan alltså en B-lymfocyt växa till, bli stor och börja tillverka specialmissiler, en slags proteiner som den sprutar ut mot en speciell angripare som heter antikroppar. Det kommer vi till. T-lymfocyten kommer inte till att göra det, men den kan också aktiveras och då kan T-lymfocyten bli en så kallad T-killer cells. Det blir en mördarcell. Den går runt och mördar celler som innehåller virus. Eller den går runt och mördar celler som har blivit cancerceller. Och sen finns det en grupp av de här T-cellerna som blir någonting som heter T-hjälparceller. De är med här och sparkar igång andra T-lymfocyter. Men nu kan ni känna skillnad på de två. Monocyt, vad blev den? När den kommer ut i kroppen så blir den en makrofag, äter, den fagocyterar. Och de där små heter lymfocyter, för de finns mycket lymfkörtlar. Och det finns två typer. B-lymfocyter kallas ibland B-celler. T-lymfocyter kallas ibland T-celler. Sen har vi en rad celler här. Nu kommer vi till det varför den ena heter monocyt. Titta på cellkärnan på de här cellerna. Så ser de ju ut som små prinskorvar. Ja, alltså man kallar det att den har en polynukleär. Alltså den cellkärnan ser ut som flera delar. Så där kommer nog det ut av att den heter monocyt till skillnad från de här som hade poly cellkärnor som ser ut som små korvar. Men de här heter inte det, utan de heter granulocyter. Granula, det betyder små korn. Och om man tittar i de här så har de små korn. Alltså när man har färgat dem. Så det heter de granulocyter. För att titta på vita blodkroppar så måste man tillsätta färgämne. Alltså när man tittar på det i mikroskop så sätter du först i ett färgämne som binder till exempel till cellkärnans delar och sånt. I de här granulocyterna så tillsätter man två slags färgämne. Ett färgämne är basiskt. Och den granulocyten som färgas in av det basiska ämnet heter basofil. Den älskar basiska ämnen. Granulocyt. Eller om man tar det lite sjukhusslang så säger man basofila. Man säger inte basofil granulocyt. Den som färgar in sura färgämne, bara sura färgämne, den heter eosinofil. Kunde man ju haft något bättre, eosinofil. Men kallas så eosinofil granulocyt. De finns det inte så mycket av. Däremot finns det jättemycket av. Om du tittar på vita blodkroppar så du hittar mycket av den som färgas in av både
basiska och sura färgämne. Den heter neutrofil granulocyt. Neutrofil granulocyt. Om vi börjar med jobbet på den, för vi kommer till att träffa på den sen. En neutrofil granulocyt, det är det du har mest av. Så kan. Av de leukocyter man har i blodet så är det den du har mest av. Skulle du få en bakterieinfektion så ökar den också kraftigt. Så det är ett sånt där tecken man tittar på. Oj, mycket neutrofiler i blodet. Det är nog en bakterie. De är jättebra på att fagocytera. Ni minns, makrofagen var bra på att fagocytera. Neutrofiler är också jättebra på att fagocytera. Skillnaden på makrofager och neutrofiler är att neutrofiler kan inte äta så himla mycket. Till slut så blir de fullproppade. De kan inte ta hand om alla bakterier de äter upp. Så de dör. En makrofag har ett stort maskineri att kunna med lysosomer och så här ta hand om i princip äta upp bakterierna och kan äta hur mycket som helst. Men neutrofilerna är bra för dem. Man kan få fram dem snabbt. De kan liksom bli en infektion så skjutsar man ut neutrofiler snabbt till ett ställe. Makrofager har vi lite ute, men det tar tid att få nya makrofager. Var ni med på nu va? Neutrofilen, han är alltså en ätare. Som om man ska, kroppens immunförsvar ska bekämpa stora parasiter som har kommit in. Alltså även om du har fått in dig i en liten mask, så är den ju ändå tusentals gånger större än de här cellerna. Och då kan de bekämpa den där genom att man lägger sig in till cellen och sen kastar man ut en massa otäcka ämnen mot dem. Och eosinofila granulocyter är med i det. De har i sina granar har de en massa otäcka ämnen som de slänger ut mot de här maskarna eller andra större parasiter som har kommit in. De basofila, de är också med och gör sådant. Och läser du om allergier så får du lära dig om hur basofila är med och orsakar de här inflammatoriska reaktionerna som man får om man har fått i sig ett pollen. Det finns andra celler också ute i vävnaden som heter mastceller. Så både basofila och mastceller kan kasta ut en massa otäcka saker egentligen mot någonting som är helt ofarligt. Alltså när det gäller pollenallergi så sätter de igång och kastar ut en massa otäcka saker. Sätter igång en stor inflammatorisk reaktion när vi egentligen inte behöver det. Men antagligen är det från början också för att bekämpa parasiter. Ni såg jag tvekade lite där, för då skulle jag ska berätta om just det här med att de fäster IgE-antikroppar. Men det kommer jag på att det har ni ju inte sett ännu vad en antikropp är. Jag nämnde bara att B-lymfocyterna är de som tillverkar antikroppar. Så det var de olika. Först så sa jag att det fanns en som heter monocyt som kunde växa till och bli en stor makrofag. Sen så sa jag att det fanns lymfocyter. Där det finns två typer. Den ena har varit och mognat i pressen. Den andra har mognat i benmärgen. Därför heter de B-lymfocyt. Den kallas i vissa böcker för B-celler. Och T-lymfocyt kommer av att den har mognat i thymus, T-celler. De här går runt i kroppen och de kommer till få två helt olika funktioner. B-lymfocyten kan, om den aktiveras, växa till och börja producera något som heter antikroppar. Små proteinmissiler som binder till angriparen och talar om för såna här fagocyterare att oj, här är angriparen. T-lymfocyterna, de kan bli så kallade mördarceller.
som mördar kroppens celler som har fått i sig virus. För då är de som är virusfabriker. De kan också mörda cancerceller. Och hur det går till, det kommer sen. Och sen en del, en annan jätteviktig grupp av lymfocyter, det är T-hjälparcellerna. De är med och sparkar igång de andra. Och sen hade vi de olika granulocyterna. Neutrofila är storfagocyterare. Eosinofila kastar ut hemska saker mot maskar. Basofila kastar också ut hemska saker mot maskar, men är också inblandade i att göra det mot ofarliga saker, och då kallar vi det allergi. Thank you.